Jag läste högt för Nora ett citat ur en bok av Chesterton. Den tanke som inte försöker bli ord är en dålig tanke. Det ord som inte försöker bli handling är ett dåligt ord. Så fort han hittade något han tyckte var bra formulerat så brukade han gå in till henne och läsa upp det. Nora gjorde likadant, men han hittade mer än hon. Han läste så mycket mer också. Det här citatet hade han kommit med en gång förut faktiskt. Så hon förstod att det måste vara en förevändning för något. Det syntes på honom också att han hade tankarna någon helt annanstans. Vad ville du egentligen? Frågade hon. Han for med handen över ögonen. Jag vet inte. Han lät undvikande. De hade inte pratat med varann sen kvällen de var ute och letade efter Ludde. Inte då heller egentligen. Det var för sent när de kom hem. Och var och en gick in till sig. Det var i förrgår kväll. Och sen dess hade Nora hållit sig lite för sig själv. Inte för att hon inte ville prata med Dag. Utan snarare för att hon ville det allt för gärna. Och var rädd för att säga för mycket. Men nu stod han alltså här framför henne. Och hon visste inte vad hon skulle säga. Hon satte sig vid skrivbordet och gjorde en rörelse med handen mot en stol. Du behöver inte stå. Sätt dig. Men han hörde visst inte vad hon sa. Han stod kvar och såg frågande och lite brydd ut. Jag begriper inte det här, Nora. Vad menar du? Det här med Agnes Cecilia. Ja. Enligt det där telefonsamtalet jag tog emot så skulle ju du fråga efter henne i Gamla stan. Alltså i Stockholm. Han stirrade på Nora som om han väntade att hon skulle förklara något för honom. Men hon ville höra hans uppfattning om vad som hade hänt, så hon lät honom fortsätta. Hon bara nickade till svar och Dag suckade. Jag har grubblat så jag tror jag blir vansinnig. Men jag fattar inte hur samma namn kan stå skrivet i valvet under bron här i stan. Det är det enda namnet som står där förutom våra nu. Fattar du hur det hänger ihop? Nora ruskade på huvudet. Nej, hon förstod inte heller. Det verkar lite spöklikt faktiskt. Spöklikt eller inte, Dag ryckte på axlarna. Jag fick i alla fall för mig att den här mystiska personen skulle bo i Stockholm. Trodde inte du det också? Det har jag inte tänkt på särskilt. Hur så? Du trodde väl ändå inte att hon skulle bo här i stan? Eller trodde du det? Nej, det var som Nora sa. Hon hade inte funderat över var Agnes Cecilia kunde bo någonstans. Det fanns andra problem. Dockan till exempel. Dockan? Hur menar du? Vad är det med den? Jo, så här menade hon. När Dag gick till butiken i Gamla stan och frågade efter Agnes Cecilia så fick han ju ett paket som skulle överlämnas till Nora. Det paketet innehöll en docka. Den dockan var i själva verket det enda de hade att hålla sig till. Det enda påtagliga. Var det inte så? Egentligen. Nora såg på Dag. Han suckade. Han måste medge att det hon sa var logiskt, som han uttryckte det. Men trist. Särskilt som han inte ens fick lov att se dockan. Sant. Nora höll med om att det var lite synd, men absolut inget att göra åt. Dockan skulle ingen se utom hon själv. I början, innan hon förstod vad det handlade om, hade hon varit lite tveksam, men nu var hon bestämd på den punkten. Nu visste hon bättre. Det vore att svika, tyckte hon. Dag förstod, och han ville inte alls övertala henne. Det där måste hon bestämma själv. Han tyckte bara det var så vansinnigt alltihop. Namnteckningen under bron hade verkligen satt myror i huvudet på honom. Det skulle ju faktiskt betyda att människan finns här. Här, i samma stad. Och framförallt tyder det på att hon verkligen existerar. Och inte bara en docka som du tycks tro. Nora såg allvarsamt på honom. Jag tror ingenting, Dag. Men jag vet kanske lite mer om det här än du. Däremot vet jag inte hur mycket jag får säga. Hon lät orolig och bekymrad. Hon ville och behövde få anförtro sig åt Dag, men hon vågade inte. Båda suckade och satt tysta en stund och sen så sa Dag. Nora, nyss sa du att du hade varit tveksam innan du förstod vad det handlade om. Vad menar du med det egentligen?
Nora pillrade på nagelbanden och svarade inte på frågan. Aj, jag har fått en nagelrispa, sa hon istället, men Dag gav sig inte. Menar du att du faktiskt vet vad det handlar om, Nora? Svara! Hur mycket vet du egentligen? Ingenting. Nora skakade på huvudet och granskade nageln. Nej då, hon visste ingenting. Varför trodde han det? Jag ser det ju på dig. Jag är inte dum. Dessutom försade du dig nyss. Nora såg upp från sina händer och mötte Dags undrande blickar. Hur mycket vågade hon säga? Hon ville så gärna. Om du tror att jag vet något om Agnes Cecilia så tar du fel, sa hon. När jag sa att jag förstod vad det handlade om så tänkte jag på andra saker. Vad då för saker? Nora drog djupt efter andan. Hur skulle hon säga för att han skulle förstå? Det var inga konstigheter egentligen. Bara sådana saker som hon själv kände till och därför kunde förstå. Sånt hon varit med om. Som när hon var liten till exempel. Mycket liten. På den tiden mamma och pappa levde. Då satt hon ofta ensam i sitt lilla rum och lyssnade efter deras steg i de andra rummen. Hon kunde höra dem gå omkring där ute och ibland närma sig hennes dörr och stanna för att se till att hon hade det bra. På så vis fanns de där även om de inte alltid hade tid med henne. Och ifall de inte var hemma så lyssnade hon tills hon fick höra deras steg nere på gatan. Hon visste precis när det var de som kom där nere, gående i solens sken eller under stjärnhimlen. Hon var alltid lika lycklig i sin väntan och spänning. Sen plötsligt var mamma och pappa borta. Ingen sa varför och ingen talade om vad som hade hänt. Men de skulle komma tillbaka. Det sa alla. Snart, snart skulle mamma och pappa komma. Så att hon fortsatte att lyssna efter deras steg, både dag och natt. Hon kunde känna igen dem bland tusentals andra, det visste hon. Och hon kunde vänta hur länge som helst. Men mamma och pappa kom aldrig igen. De kära stegen var borta för alltid. Det blev kallt och grått. Hon hörde andra steg komma och gå medan regnet strilade ute och allt var tomt och ödsligt. Nora såg på Dag. Hon förstod inte hur hon plötsligt kommit att minnas det här som varit glömt i många år. Det var inte alls det hon tänkt prata med honom om nu. Hur skulle han kunna förstå det här? Det handlar om övergivenhet, sa hon. Någon har blivit övergiven någon gång någonstans. Så mycket har jag förstått. Någon har blivit sviken. Men vad kan du göra åt det? Det är väl många som har blivit. Dag hade stått hela tiden. Nu gick han och satte sig i stolen borta vid dörren. Han såg fundersam och allvarlig ut. Nora ville gärna säga mera, men hon tittade på nagelrispan istället. De blev sittande, var och en i sina funderingar. Dag kunde inte släppa tanken på namnteckningen. Det är klart. Det har jag inte tänkt på, sa han plötsligt rätt ut i luften. Vadå? Hon behöver förstås inte ha skrivit sitt namn själv. Det kan faktiskt vara någon annan som har varit där nere under bron och klottrat. Nora svarade inte och Dag fortsatte. Vem det nu kan ha varit i så fall? Han vände sig till Nora med ett spörjande uttryck. Men hon ryckte på axlarna utan att se upp. Han stirrade framför sig igen. Och vad sen skulle det tjäna till? Ja, inte vet jag. Inte jag heller. Nora lät först rädd och verkade upptagen av naglarna. Men det var mest som det såg ut, visste Dag. Han kände henne. Hon ville helt enkelt inte bli störd i sina tankar just nu. Han gav henne en blick och suckade djupt. Det är verkligen synd att du inte vågar säga vad du vet. Ja, hon nickade. Det var synd. Men jag förstår att det är väl inte mycket att göra åt. Nej, det var det inte. Tyvärr. Om jag kunde förstå vad du är rädd för egentligen. Men hon var inte rädd. Det var inte för sin egen skull. Hon fick bara inte lämna ut en annan människa. Så var det. Vem då? Vem skulle du lämna ut? Hon vred sig i stolen där hon satt. Sluta någon gång. Fråga inte så mycket. Förlåt då. Nora satt fortfarande kvar vid skrivbordet och Dag i stolen borta vid dörren. Mellan dem lyste vårsolen in och fyllde hela rummet med ljus.
Hon vände sig om och såg på honom och log lite. Hon menade inget illa, men hon kände sig med en så betryckt, så ofri på något sätt. Och hon var rädd att Dag skulle gå sin väg nu när hon inte hade mer att säga. Då, plötsligt, fick hon höra att det gick i rummet utanför. De där oförklarliga stegen var på väg mot hennes dörr. Och strax efter kände hon tydligt att de inte längre var ensamma här. Dag och hon. Någon stod på tröskeln alldeles precis bakom Dags stol där han satt. Hon iakttog hans ansikte och undrade om han hade hört något. Men i så fall visade han det inte. Han verkade helt oberörd, trots att den osynliga stod knappt en halv meter från honom. Nora, som satt flera meter ifrån, kände intensivt denna närvaro. Men nu fick Dag ett spänt uttryck i ansiktet och såg sig omkring i rummet. Den lilla veckaklockan borta på fönsterbrädet stod plötsligt och tickade. Dag reste sig hastigt och gick över golvet. Vid fönstret stannade han och stirrade på klockan med häpna ögon. Han rörde den inte, böjde sig bara fram och studerade noga urtavlan. Så blev han stående ända tills klockan stannade igen. Då såg han genast upp på Nora. Hon lyfte handen för att tysta honom. Hon kände sig underligt upprörd. Hon hade också suttit orörlig, men med uppmärksamheten helt riktad på den osynliga besökaren borta vid dörren. Vad betydde nu detta? Det hade aldrig hänt förut att stegen hörts när någon annan varit i rummet. Hjärtat klappade vilt på henne. Hade Dag hört något? Hade han märkt att de inte var ensamma? Hur som helst, i samma ögonblick som klockan slutade gå försvann också besökaren. Nora andades ut, men hon hade fortfarande svårt för att prata. Nora! Dag stod där med väckarklockan i handen. Han höll upp och skakade den. Var inte den här trasig? Han såg undrande på klockan, vände och vred och skruvade men fick inte ett ljud ur den. Nora berättade att hon varit hos urmakaren med klockan 2 gånger och fått veta att urverket var totalt slut. Klockan måste ha ett nytt verk för att kunna gå igen. Men den gick ju. Du hörde ju själv. Ja, det var därför hon hade gått tillbaka till urmakaren för att fråga hur det kunde komma sig. Hon hade talat om för honom att klockan faktiskt hade börjat gå av sig själv. Trots att urverket var slut. Men han hade vägrat tro henne. Den klockan kunde aldrig ha gått helt enkelt. Inte en sekund. Det påstod han alldeles tvärsäkert. Och ändå gjorde den det. Dag log mot henne. Talar du om att den gick baklänges också? Nora såg lättad på honom. Hade han också sett det? Hon som nästan trott att det var hon som blivit rubbad. Jo då. Hon hade frågat om klockor kunde gå baklänges, men då hade urmakaren glott konstigt på henne och skrattat. Han hade väl trott att hon drev med honom eller att hon inte var riktigt klok, för sen sa han att han inte ville befatta sig mer vare sig med henne eller hennes gamla klockskrälle. Dag blev upprörd. Hur kunde han vara så okunnig? Det var en dum urmakare. Nej, han kunde nog sitt jobb. Ja, men han kunde ju vara okunnig ändå. Eller inskränkt snarare. Dag hade tydligt konstaterat att visarna rörde sig baklänges. Inte snack om saken. När klockan började gå stod den på 7 minuter över 12. När den stannade på 5 minuter över 12. Alltså hade den gått 2 minuter tillbaka. Dag ställde ner klockan igen på fönsterbrädet och gick bort till Nora. Han var förvånad över att människor som sysslade med tekniska ting och därför borde kunna vara mer öppna än andra för tillvarons fantastiska möjligheter så ofta inte var det, utan snarare tvärtom. Med sin inblick i ett urverks underbart komplicerade värld så borde en urmakare verkligen inte nonchalera frågan om visarna kunde börja gå baklänges. Det borde tvärtom vara ett intressant fenomen för honom. En utmaning. Ett nytt perspektiv. Tiden rör sig naturligtvis inte bara åt ett håll. Tiden är som ett hav med 1000 underströmmar. Den måste kunna röra sig både framåt, bakåt och åt sidorna.
En person som ska syssla med tiden, alltså med den svindlande uppgiften att mäta en dimension, får väl inte ställa sig och flabba när han hör talas om en klocka som faktiskt tycks stå i direkt förbindelse med tidens hemliga strömmar. En levande klocka som inte bara mekaniskt tickar på åt ett och samma håll. Nog var det ganska torftigt gjort. Nog borde den mannen kunna hålla sig med lite vidare vyer. Det tyckte i alla fall Dag. Nora brydde sig just nu inte så mycket om urmakaren och hans vyer. Hon ville tala om andra saker. Hon märkte att Dag höll på att spåra ur och sväva ut i det blå. Men hon måste få veta hur mycket han hade upplevt av det som hände nyss. Av den osynliga besökaren. Därför såg hon stint på honom och frågade rent ut. Dag, svara mig. Hörde du stegen nyss? Vilka steg? Hörde du inte att det gick här nyss? Nej, Dag hade inte hört några steg. Men han såg betänksam ut. Och ett ögonblick ångrade Nora att hon sagt något. Speciellt som hon alldeles nyss berättat om sina föräldrars steg som hon lyssnade efter när hon var liten. Han kunde ju tro att det var dem hon yrade om igen. Att hon blivit konstig. Det här var ju helt andra steg som tillhörde en okänd. En okänd som inte visade sig. Som gav sig till känna enbart genom att låta henne höra sina steg. Varför bara hon? Varför fick inte Dag höra dem också? Hon fattade inte. Om det nu var meningen att ingen annan än hon skulle uppfatta den här närvaron, då borde väl den som gick omkring här kunna hålla sig borta när Dag var inne i rummet. Även om Dag ingenting hörde så var det väl inte så säkert att Nora kunde behärska sig. Särskilt som klockan började ticka och gå baklänges också. Och det hade ju Dag upptäckt. Var det då underligt om hon trodde att han hade fått höra stegen med? Nej, den som stod för de här underligheterna fick sannoliken finna sig i att hon inte orkade vara ensam om dem längre. Hon tänkte tala med Dag nu. Men inte här inne. Det gick inte. Det skulle bara kännas som om någon iakttog och lyssnade hela tiden. Hon bad istället Dag följa med ut på en promenad. Det gjorde han gärna. Men först ville han säga henne, som svar på hennes fråga nyss, att han visserligen inte hade hört några steg, men han hade känt något obeskrivligt i luften strax innan klockan började ticka. Han hade fått en underlig känsla av att de var observerade, sa han. Att de inte var ensamma. Nora reste sig hastigt. Det stämde. Stämde allt för väl. Och hon hade en del att berätta för honom. Kom, det är lika bra att jag gör det nu genast, innan jag ångrar mig igen. De tog Ludde med sig och skyndade ut. Det blev den vanliga promenadvägen, över bron. Ludde drog iväg med dem och det gick snabbt. Medan Nora andfått berättade om de underliga stegen som då och då hördes gå omkring i de båda rummen utanför hennes. Hur de sen plötsligt stannade på hennes tröskel. Och någon blev stående där, osynligt iakttagande och liksom väntande på något. Och hur hon själv också samtidigt försattes i ett tillstånd av väntan. Hur då menar du? Vad väntar du på? Frågade Dag. Det var det hon inte riktigt förstod. Jo, själv väntade hon nog mest på att det hela skulle ta slut och att den andra skulle försvinna igen. Men var den andra, den osynliga alltså, vad hon eller han väntade sig eller ville henne, det hade hon ingen aning om. Blir du inte rädd? Nej, det fanns inget att bli rädd för. Ingen ville henne något ont. Det kände hon. Det enda som oroade henne var att hon inte förstod vad alltihop betydde. Så länge hon inte gjorde det fick hon ingen ro. Den andra skulle komma tillbaka. Igen och igen. Dag såg uppskattande på henne. Du är stark, Nora. Det är bra. Vem som helst skulle ha tuppat av i ditt ställe. Men varför har du inte sagt något till mig? Jag tyckte inte att jag skulle skvallra. Det var ju faktiskt mig besöket gällde.
Förr eller senare måste det väl få sin förklaring, tänkte jag. Men du kunde i alla fall ha pratat med mig. Men Nora ruskade envist på huvudet. Det kunde röra sig om ett hemligt förtroende. Hade den osynliga velat få kontakt med Dag så skulle han nog ha märkt det. Men han hade lämnats utanför. Därför hade hon behållit sina upplevelser för sig själv. Men klockan då? Den började ju gå när jag var med. Nora nickade. Just det. Det är det jag säger. Det är därför jag vågar prata med dig nu. Jag tar klockan som ett tecken. Bra. Då förstod Dag. Eftersom klockan och stegen så tydligt hade med varandra att göra så var det säkert meningen att hon skulle inviga honom nu. För klockan hade väl aldrig börjat gå utan att stegen kommit. Nej, de hör ihop. Hur länge har du hållit på så här? Praktiskt taget ända sedan vi började reparera här. Så länge. Då var det verkligen starkt av henne att inte säga något. Men nu hade det hela tydligen nått en punkt då något måste göras. Dag gick tyst en stund och funderade. Borde de inte försöka ta reda på vilka som bott i våningen tidigare? Det kunde väl inte vara så svårt. Nora kom att tänka på pappersremsorna i vasen som gått i kras på ett så konstigt sätt. Uppriktigt sagt hade hon nästan fått en känsla av att det var meningen att hon skulle hitta de där lapparna. Säkert. Det var Dag övertygad om. Hon berättade för honom om lapparna, hur hon samlat dem i en pärm för att få en överblick av innehållet. Det var kanske inte så mycket att gå efter, men vissa ledtrådar kunde de kanske ändå få. Det fanns till exempel en del namn. Dag blev ivrig. Det låter bra. Jag ska gå igenom dem så fort vi kommer hem. Men nej, Nora ville inte visa pappersremsorna. Det skulle vara som att lämna ut någon. Och det var bara hon som kunde förstå vad de ville säga. Den som skrivit lapparna och gömt dem så väl skulle säkert bli förtvivlad om hon handskades med dem hur som helst. Nej, det kunde hon inte. Men jag ska anteckna namnen åt dig. Det fanns till exempel en Agnes. Dag spärrade upp ögonen. Kunde det röra sig om Agnes Cecilia? Nora trodde knappast det, men... Men vadå? Dockan heter faktiskt Cecilia. Hur kan du veta det? Nora berättade om medaljongen kring dockans hals, om miniatyren och hårflätan som vittnade om att hon var gjord efter en flicka som funnits i verkligheten och som hette Cecilia. Cecilia, 17 år, stod det bak på bilden som var målad år 1923. Cecilia måste alltså vara född 1906. Det är länge sedan. Ja, det är väldigt länge sedan. Dag såg på Nora med ivriga ögon. Nu trodde han att han visste vem det var. Ja, sannerligen. Ju mer han tänkte på det. Vem då? Kan du inte gissa det? Nej, Nora såg tvivlande på honom. Men säg det då. Gumman som ringde i telefon. Som ville att du skulle hämta dockan. Hon kan mycket väl vara född 1906. Hon lät gammal, sa jag ju. Men Nora bara ruskade på huvudet. Hon hade också varit inne på den tanken. Men så enkelt var det inte. I så fall skulle alltihop ju bara vara till för att mystifiera. Men här handlade det om allvarligare saker. Det kände hon. Inte om barnsliga kurragömmalekar. Förresten heter dockan Cecilia och inte Agnes Cecilia. Nej, att gumman och dockan skulle vara samma person, det trodde inte Nora. Varför skulle hon i så fall ha gjort någon hemlighet av det? Dag sa inget, men till slut måste han hålla med om att det säkert inte handlade om blottbart mystifikationer. Det hade han heller aldrig menat. Tvärtom. Jag är säker på att det inte var någon nyck eller någon tillfällighet att just du skulle ha dockan. Eller att just du skulle slå sönder vasen och hitta de där pappersremsorna. Och att det är just i ditt rum som det inträffat de här fenomenen med klockan och ljudet av steg. Han såg på henne. Han var sårad.
inte begriper du väl att jag är den sista som skulle tro att allt det här bara var någon sorts skämt. Är det någon som tar såna här saker på allvar så är det jag. Det tycker jag du borde veta. Jag menade inte så illa. Om jag bara visste vad jag skulle göra. Hon stannade och såg hjälpsökande på Dag. Han tog hennes hand. Vi vänder och går hem nu, sa han. Första steget är att ta reda på vilka som har bott i huset. Men det var inte så lätt att få Ludde att vända. Han drog och spjärnade emot. Han ville fortsätta. Han morrade och strök öronen bakåt. Det blev en kamp, men de fick honom med sig till slut i alla fall. När de skulle in genom porten hemma kom Nora lite på efterkälken. Det märkte inte Dag. Han gick in och i trappan upp befriade han Ludde från kopplet. Med den påföljd att när Nora sen öppnade dörren fick hon se Ludde komma rusande mot sig. Hon fattade genast och försökte få igen dörren. Men det gick inte fort nog. Dörren var av den typ som stänger sig själv. Ludde hittade en springa och lyckades klämma sig igenom. Nora kunde inte hejda honom. Han bara störtade på, snabb och smidig som en vessla. Hon hade ingen chans. När han väl kom ut stack han iväg som en besatt, samma väg de kommit. Han låg som en rem över marken. Det var lönlöst att försöka hinna ifatt. Cyklarna stod ner i källan. Dag blev inte orolig, men han blev arg, speciellt med tanke på att Anders alltid tog så illa vid sig när Ludde försvann. Anders tog det personligt och började grubbla. Varför hade han inte Luddes förtroende längre och vad hade han gjort? När han kunde misslyckas så kapitalt med en hund, hur var han då som lärare? Så där höll han på. Det var synd om honom, men det blev plågsamt för omgivningen också i längden. Dessutom kunde man verkligen undra vad som tog åt Ludde. Han hade aldrig burit sig åt så här förut. Vad hade han för sig egentligen? Vi får väl gå till en djurpsykolog med honom, sa Karin. Jag tycker att han verkat störd ända sedan vi flyttade hit. Det är väl någonting här som han inte trivs med. Om det kunde vara att våningen var för stor. Eller om det kunde ha med revirförhållanden att göra. En djurpsykolog kanske kunde hjälpa dem att ta reda på det, trodde Karin. Men det trodde inte Anders. Han upprepade sin gamla käpphäst om att hundar är av naturen trofasta. De blir inte nyckfulla utan orsak. Människan är orsaken. I det här fallet alltså han själv. Ludde kände inte längre att han kunde lita på Anders. Karin suckade. Det är för att du inte tror att du kan lita på dig själv som du resonerar så där. Det leder ingenstans, Anders. Jo då, det gjorde det visst. Det ledde till insikt. Men en människa som inte litade på sig själv kunde aldrig begära att ett djur skulle lita på henne. Så långt var det riktigt. Karin hade rätt i att han inte trodde på sig själv mer. Varje gång Ludde sprang bort fick han en påminnelse om det. Karin gäspade och såg trött ut. Han kommer ju alltid tillbaka. Kan du inte sluta älta nu, Anders? Vi måste gå och sova. Mitt i natten ringde det från polisen. Ludde fanns där nu. Klockan var 2 på natten. Men Ludde levde rövare och de ville helst slippa honom så fort som möjligt. Det var bara för Anders att ge sig iväg och hämta honom. Karin gick och la sig igen, men Dag och Nora gjorde i ordning choklad i köket medan de väntade. De ville se hur Ludde såg ut när han hade levt rövare, som polisen sa. Då har jag svårt att tänka mig, sa Nora. Det är ju en beskedlig jycke. Dag skrattade. Ludde kanske hade råkat ut för en personlighetsförändring som de flyttade. Varför inte? Kan människor det så kan väl hundar. I så fall så finns det ju verkligen anledning att göra som Karin säger. Att gå till en djurpsykolog. Nora tyckte inte det var något att skratta åt, men Dag var omöjlig. Jag undrar om det inte vore bättre att skicka farsan till en människopsykolog. Men Dag... Just då kom Anders tillbaka. Ludde var hur spak som helst. Att han lyckats få en hel polisstation i gungning syntes då inte på honom. Han såg så oskyldig ut som den valp som föddes igår. Dag log förtjust. En sån typ. Han har inte ens vett att se generad ut. Vad var det jag sa? Det där är väl inget psykfall? Var hittade de honom någonstans? Men det var ingen som hade hittat Ludde.
Han hade blivit inlämnad på polisstationen någon gång vid 12-tiden. Då hade han varit lugn. De hade tänkt behålla honom över natten för att slippa besvära. Men så fort de blev ensamma med honom så satte han igång. Sen blev det bara värre och värre och det hjälpte inte vad de gjorde. Och till slut så tröttnade de och ringde. Ludde hade varit sjövild. Det gick inte för polisen att komma i närheten av honom ens. Men så fort han fick se Anders lugnade han sig. Det var inga problem sen alls. Och du som påstår att han inte litar på dig. Nora tittade förebrående på Anders som såg nöjd ut. Jo, det var sant förstås. Han hade nog ganska bra hand med Ludde trots allt. Vem var det som lämnade in honom, frågade Dag. Det visste inte Anders. Frågar du inte? Jo, men han hade inte fått någon klarhet i det. Det var visst någon tjej, sa han svävande. Det skulle du väl ha tagit reda på ordentligt. Dag ruskade på huvudet. Inte visste Anders heller var den här flickan i så fall hade plockat upp Ludde. Anders var hopplös. Sånt var ju viktigt att veta. Hur skulle man annars kunna få fram vad det var som drev Ludde till de här plötsliga rymningarna?